Ja, hejsan och hjärtligt välkomna hit till Kontrasternas talkshow Einar. För ni vet vem Einar är. Förutom producent för det här programmet så är han en karismatisk och rolig person. Han är spännande, lite hemlig men samtidigt väldigt, väldigt ödmjuk. Det där låter ungefär som mig tycker jag. Jag vet inte. Einar är en talkshow som idag handlar om drömmar av olika slag. Eller kanske mer att få sina yrkesprofessionella drömmar uppfyllda. Ja, för vem har inte någon gång drömt om ett skivkontrakt eller en modellkarriär med glitter och glamour och kändisar? Ja, vem har inte drömt det? Men Einar är inte så ytlig. Han har realistiska drömmar och förverkligar dem. Och idag, Einar, ska vi träffa fler som har gjort det. Henrik Elmer är kanske inte så många som vet vem det är än. Eller visste vem det var kanske innan han gjorde Släng dig i brunnen. Och i och med det så var ståuppkarriären i full gång och hans drömmar uppfyllda. Och roliga Henrik är gäst i Einar idag. Men apropå realistiska drömmar, Fredrik. Har du någon gång drömt att bli playboyfotograf? Nej. Men jag kan nog tänka mig att det har varit många unga killars dröm. Och här i Einar ska vi idag få träffa en som har uppfyllt sina playboy-drömmar. Bingo det med. Men vad vore vårt program om inte en så förutom Einar stod som stöttepelare och gjorde det här programmet ännu mer värt att titta på? En svängig, mjuk och lite skäggig hiphopare. Som en musikalisk röd tråd följer han oss genom programmet. Kalle! Hur går det, Kalle? Har du hittat några schyssta beats? Ja, vad tycker du? Ja, det låter jättebra. Kalle är med oss under programmet och han kan det där. Det säger jag bara. Under programmet ska ni också få möta en grupp tjejer som alltid står och väntar utanför scengången hit i studion bara för att få en liten glimt utav Einar. Producentens egna fanclub alltså. Här är The Einar Girls. Ja, de där supermodellerna kommer vi få se lite mer av senare. Säkerligen. Vår nästa gäst är 24 år, född och uppvuxen i Karlshamn. Oj, det hörs inte. I Karlshamn? Skrik inte, Fredrik. Han har sett mer av Sveriges skönheter än vad många unga killar vågat drömma om i sina skrynkliga lakan. Hans karriär började som blygsam fotoassistent, men något intresse för foto det har han egentligen inte, säger han. Men sensuella bilder, det har han alltid gillat. Ja, och jag vill redan nu att ni förbereder på världens sämsta presentation som Fredrik skriver manus till. Okej, fan. Tack så mycket. Lycka till, skit i den. Ja. Då börjar vi med Bertil 4, en 4. Ivar 20, 2-0. Ja. Niklas 32, 3-2. Ja. Hur går det för dig? Jag har 3 rad. Och 3 rad. Ja. Då fortsätter vi med Gustav 44. Ja. Och sista numret blir då Olof 56. Bingo! Rimer. Sådär. Får gratulera till vinsten. Tack så mycket. Det var väldigt så. Välkommen till Einar. Tack. Som vi sa här i presentationen så har du sagt att du inte haft något fotointresse. Nej, men det som har varit min grej, det har väl varit den, liksom, den kreativa aspekten. Att få utlopp för någonting kreativt kan man ju få genom att måla eller hålla på med musik eller foto och sådär. Så att det har inte varit så viktigt egentligen att det har varit just fotograferande, utan det var mer en slump. Liksom. Så det är inte någon liten sån här grej för att se tjejer lättklädda eller någonting? Nej, det kanske verkar så. Det är onekligen kanske en fördel sådär i efterhand. när man sett vilka möjligheter man har som fotograf. Det var ingen baktanke från början. Okej. Du har haft med dig lite bilder här. Jag tänkte jag skulle visa dem. Så kunde du berätta lite om dem. Ja, det här är ju en blond skönhet som heter Victoria Silvstedt. Som jag har haft förmånen att fota vid ett par tillfällen. Och hon är väl på något sätt den ultimata bimbon. Ja, okej. Okay. Hon uppfyller alla de kriterierna som man måste för att bli en... Liksom. Är det verkligen en merit?
Ja, men hon har gjort någonting liksom positivt av det, tycker jag, alltså för sin egen del. Hon anspelar ju på den här liksom, den här kanske man ska säga klischébilden av en amerikansk drömkvinna liksom. Mm. En annan bild har vi här. Ja, där är jag en vanlig dag på jobbet. Mm, du sa det. Nej, jag går igenom lite bilder och så, då har jag alltid någon lite olika tjejer i knät som tittar på bilderna också. Ja. Och de är ju alltid nakna då. Ja. Så det är jättetrevligt. Den här tycker jag var jättefin. Ja, den där är lite... Den har en ganska intressant historia, den där bilden. För att den där, det är de här söta systrarna Graf. Och jag fotade dem för en kalender. Mm. Och avsikten med kalendern var att den skulle vara lite... Ja, sensuell och naken. Lite pinuppig sådär. Mm. Men just den där bilden blev faktiskt censurerad i kalendern. Va? Och inte av mig, utan av tryckeriet. De vill inte trycka bilder som de uttryckte sig med lesbiska undertoner. Så alla bilder där tjejerna var nakna tillsammans, liksom du vet. De... Men de är ju ändå systrar. Ja, de är ju det. Det är ju lite skumt. Ja, vi tar den sista bilden här. Mm. Här är ju Victoria igen. Den bilden valde jag för att den är... Där finns det en liten konstnärlig aspekt eftersom den är en rip-off. Ja, just det. Av Anders Zorns berömda... bild med en badande kvinna. Mm. Ja, den är jättevacker. Ja, den är ganska smakfull faktiskt, men jag får säga själv. Ja, verkligen. Nu har vi sett några här, men vem eller vilka är dina favoritbilder? Ja, det där är ju så svårt att säga för att det är som att jämföra gamla flickvänner. det går ju inte riktigt. Alla har olika kvaliteter. Ja, jag har ju tre systrar och jag skulle inte kunna välja. Nej. Eller jag har ju en favoritsyster, men jag säger ju aldrig vem det är, för då blir de andra två så jävla. Ja, det är kanske inte så smart. Så det är inte så lätt. Men man kan säga så att blonda tjejer kan ju ibland... Eller alltså, tjejer utstrålar olika typer av... vad heter det? Mörka tjejer utstrålar ju ofta på bild kanske en lite mer så här självständig... Mm. Så att säga, sensualism på något sätt. Och blonda tjejer kan ju ibland... Du vet, man har ju den här liksom bilden i huvudet och då blir de lite sådär. Vad gillar du rödhåriga? Rödhåriga tjejer har man ju hört ska vara väldigt trevliga. Ja. Skulle du kunna fota vilken kvinna som helst och få henne platsa i kafé? Ja, det skulle jag kunna göra. Och det är ganska intressant det där, för att folk i största allmänhet, man förstår, du vet, man som fotograf lurar man ju egentligen betraktaren lite, va? Mm. Det är ju lite beroende på vad för typ av jobb man gör. Gör man ett liksom redaktionellt reportage från kriget i Kosovo, då förmedlar man ju en verklig bild av vad som pågår där just nu. Man kan ju manipulera där också, men det är ju inte så vanligt. Men det är ju en hel del manipulerande i den här typen av bilder som jag jobbar med. Va? Att man retuscherar mycket, man ljussätter på ett liksom för modellen fördelat sätt. Och man försöker göra någon liksom så här drömbild. Va? Ja, just det. Och det som kan vara en missuppfattning, det är ju att folk tror att tjejerna ser ut sådär, va? Mm. Det är ju ganska tråkigt, va? Så, och i och med det så kan jag liksom, kan man göra vem som helst. Det är ju bara att titta på de här gör om i reportagen som man ser. Tjejerna ser ju så här topp. Du vet, de har sminkat i 4 timmar liksom. Mm. Spelar ingen roll hur ofördelaktig de var från början. Ja, nej, men det gör ju faktiskt inte det. Nej. Så att alla platser, alla är lika snygga. Mm. När jag var framme. Och... ja. Du har sagt att Playboy är en ultimata tidningen. Ja, jag har väl sagt det för att för den typen, alltså jag gör ju mycket olika saker, alltså jag fotar ju inte bara tjejer, men det är inte mitt fel att fokuseringen är liksom stor åt det hållet, va? Så att om jag hade haft massa andra bilder med mig, så tycker ni det är roligare att välja ut de här liksom på tjejerna, va? Och om man ser just den grejen då, att fota tjejer, så är ju Playboy en utmaning, för det är ändå så här världens största liksom tidning för män, och jag gillar att fota tjejer på det sättet. Liksom. Mm. Slutligen, vad har du för råd till de som drömmer att bli fotograf? Ja, att om man vill bli fotograf så måste man nog... då ska man gå... Det finns ett mediegymnasium i Nacka där man har fotutbildning. Mm. Och där har jag ju gått då i 12 år och lagt grunden. Men efter man har gjort den... Alltså jag tror det kan vara bra att gå en sån utbildning, men jag tror att ska man lyckas så måste man komplettera kanske en liten så här, så att säga, teoretisk
inriktad linje som det blir här med att jobba som fotassistent. Ja. Så att det gäller, och jag kan säga det här rådet, ring och tjata på redan befintliga fotografer om att få vara där och assistera. Sen är det bara att städa och sopa och skura toaletter och så, tills man storknar. Ja. Så får man kanske hålla en kamera sen. Ja. Vad snäll. Sitt kvar. Vi kommer strax tillbaka till dig och lyssnar Kvinnokroppens topp 5. Ja, det låter bra. Strax till Fredrik, men först det här. Komik är en relativt ny företeelse i Sverige, bara några år gammal faktiskt. Och nu när de äldsta stupparna som Babben Larsson slutar så tar en ny generation komiker över. Vår nästa gäst började 1996 med stand-up comedy i Sverige. Och sedan dess har han gjort stor succé på den svenska stå-upp-scenen. Han har ett fantastiskt sätt att prata om helt vardagliga saker och han pratar helst om vardagsnojor i sina shower. Vid sidan av stå-uppandet så jobbar han bland annat med olika kabarégrupper i Stockholm. Stå upp för Henrik Elmer. Välkommen. Tack. Varsågod och sitt. Snygga bilder va, som Bingo har fotat. Ja, de är jättefina. Ja, jag tycker det. Hur går det? Det här gick inget bra. Jag kan hjälpa dig, vet du. Det är inga problem. Bättre förut. Så där. Det blir bra. Du, vardagsnojor måste du förklara. Vad är det för någonting enligt dig? Ja, det kan vara små tvångstankar som man kan drabbas av. Vad är det för tvångstankar? Säg att man till exempel rensar vattenlåset i handfatet. Då kan man ju liksom inte, man sitter med den här geggen som vattenlåset i handen här, då kan man ju inte låta bli att tänka hur det skulle vara om man råkade stoppa det i munnen. För det kan ju gå så snabbt, vägen härifrån till munnen är så kort, tänker man råkar bara, eller man inte kan låta bli att testa liksom. Okej, okay. Det är sånt du funderar på. Ja. Okej, okay. Alltså då tänker jag börja med väldigt så här grundligt, alltså hur kommer man på att bli stå-upp-komiker? Det har blivit på den vägen, alltså jag... Har alltid varit intresserad av komik och hållit på med studentspex och lite revyer och krogshower som du var inne på där och nämnde. Jag jobbade med en del kabarégrupper från alltså spexare som jag hade lärt känna när jag studerade. Ja. Och sen så, men jag hoppade av mina studier fast det gjorde inte mina kamrater. Utan de började satsa på en annan yrkeskarriär och då så var jag tvungen att göra någonting som jag kunde göra själv på scenen och då blev det stå upp. Okej, okay, du gjorde ett val där. Så du, ja. Men i stand-up comedy så jobbar man ju med just den här vardagliga saker och funderar mycket och sådär. Är det lätt med inspirationen tycker du? Har du ett kul liv? Ja, det går väldigt upp och ner. Vissa perioder kan jag vara väldigt kreativ och komma på mycket nya idéer och liksom materialet växer så här jättemycket. Men sen andra perioder så känner man sig helt att nej, jag kommer aldrig komma på. Jag har fått min sista idé. Jag kommer aldrig få komma på roligare skämt än de jag redan har nu. Liksom. Vad händer när du kommer på en sak? Vad händer då i din hjärna? Ja, det är något lyckorus. Det är små bitar som faller på plats. Liksom. Man har haft vissa saker man har tänkt på. Och plötsligt faller de ihop att ja, om man kombinerar dem så blir det plötsligt roligt. Då går det att använda. Okej. Okay. Nu för tiden så arrangeras det ju stå-upp-kurser. Alltså kurser i att vara kul och allt runt omkring. För att stand-up comedy har ju blivit väldigt populärt. Ja. Tycker du att det är bra? Kan man lära sig att vara rolig? Ja, jag tror att man kan det faktiskt. Om man är intresserad och verkligen beredd att jobba för det. Okej. Okay. Så verkar det som att man kan det. Till och med jag kanske skulle kunna bli ganska kul. Ja, det är nog inget hopplöst. Kan man skämta om allt som sker i din vardag? Skulle man kunna skämta om att du har varit här i det här programmet och sådär? Ja, kanske. Nu har jag inte hunnit smälta alla intryck. Men
Det kan man nog. Okej, då tänkte jag bara fråga vad man inte kunde skämta om. Och då har jag gjort en liten lista här som jag tänkte att vi ska gå igenom tillsammans. Mm. Om vad man inte får skämta om alltså. Mm. Första, krig. Det är svårt att skämta. Men det kan man ju. Ett sånt ämne får man hantera med någon sorts politisk medvetenhet. Jag uppfattar det som ett ja. Är det okej? Okay? Mm. Äldre? Ja. Men det är klart att man kan skämta om allting om man hittar rätt attityd som inte sårar någon. Skulle du kunna få ett ja eller nej där? Ja, okej då. Handikappade? Ja, det kan man ju också om man gör det på rätt sätt. Homosexuella? Ja. Har du något homoskämt? Nej, men jag har ett Jonas Gardell-skämt. Som låter? Att jag träffade Jonas Gardell på en buss. Ja. Och så visste jag inte vad jag skulle prata om. Och vi hade aldrig träffats förut. Och så efter ett tag kom samtalet igång och lite sådär att... Ja, jag håller också på lite med stand-up-comedy. Och sådär, ja. Och sen, ja, det var ju roligt, sa jag. Ja, okej. Okay. Hänger du med på poängen där? Ja, jag tror det. Okay. Sex då? Ja, det kan man ju skämta om. Ja, det är det mest tacksamma kanske. Ja. Det skriver jag där. Ja, men vad bra. Tycker du själv att du är kul? Tycker du att du har en sund humor? Jag tycker att jag är som folk är mest sådär, när det gäller det. Jag tycker inte jag är någon extremt kul med. Men undrar jag, vem testar du dina skämt på då? För man vet ju inte ofta om det är kul när man är själv. Jo, ofta vet man det faktiskt. Ofta, en del skämt är jag osäker på. Och då måste jag helst vilja testa dem på en publik direkt. Ah, på en därför publik. Att det blir en helt annan grej att testa på några få personer. Det blir inte samma sak. Du har inte någon kompis som du ringer och kollar? Inte regelbundet, men det är klart att det finns kompisar som jag vet att jag kan testa skämt på. Så om jag råkar prata med en kompis så samma dag så har jag kommit på ett skämt, och kan jag testa det på den. Jag undrar, skulle jag kunna få telefonnumret till den kompisen så jag också kunde ringa upp honom och kolla mina skämt? Är det okej? Okay? Nej, det var ett skämt. Det var inte så kul. Ja, det var ganska improviserat faktiskt. Mm. Robert Gustafsson, han har ju blivit utnämnd till Sveriges roligaste många gånger. Mm. Är han det, tycker du? Han är rolig. Jag tycker det är fånigt med sådana utnämningar. Ja. Jag tycker det är typiskt, det är väl kvällstidningar som utser sådana där. Och, men jag tycker det är fånigt. Jag har varit med om att man har haft en show en kväll och det har gått så skitbra. Och publiken har legat dubbelvikt och man har kört och det har liksom varit totalt flyt. Och så kommer man ut och ser löpsedlar så här. Liksom, Felix Herngren är roligast i Sverige. Ja. Liksom, orättvist. Ja, men att visst, det är han är också jätterolig, men det är så fånigt att se. Varför ska man säga vem som är roligast? Jag menar, en viss kväll så när jag har haft ett jätteflyt i min show så är jag roligast för de som har varit och sett den. Ja, precis. Du, jag tänkte till sist här, om du skulle kunna tipsa mig lite hur man blir roligare. Du har ju din scenkostym med dig. Mm. Det är en gul skjorta och röd fluga. Är det kul? Ja, det är i alla fall något som sticker i ögonen. Ja. Nej, men det var faktiskt första gången jag hade de här kläderna, den här kombinationen. Det var på tv-inspelningen till Släng dig i brunnen. Okej. Okay. Och jag var och köpte flugan en timme innan. Ja. Och då var det bara... Det var en kul grej. Jaha, du. Ja. Jag hjälper dig med det, vet du. Igen. Det var en kul grej bara. Men sen är det många som såg det programmet som kommer ihåg de kläderna. Så att jag fortsätter köra med dem. Ja, de är väldigt stiliga får jag säga. Ja, tack. Mm. Du, Henrik, jättebra. Tack så mycket för att du kom hit. Tack själv. Det var jättekul, roligt. Humor. Sitt kvar, men tack så mycket. Ja, hej. Hej, hur går det här då? Ja, det går bra. Jag har lite problem med min krage här. I don't. Ja, vi var just klara här. Ni är klara. Mm. Vad bra, för jag behöver lite hjälp med nästa inslag med bingo. Med bingo? Mm. Vadå, ska jag vara modell eller? Nej, inte du det. Bingo. Mm. Du är ju en van fotograf, men främst kvinnobetraktare. Ja. Så nu ska du få äran att lista kvinnokroppens topp 5. Okej. Jag har Fredrik skriver här. Mm, du har penna i den. Eller jag kan ta din penna. Mm. Den är mycket finare. Ja. Tar jag den här, vet du. Jag tänkte att vi börjar på femte plats. Det blir lite mer spännande så. Ja. Vad har du på femte plats? På
På femte plats så har jag nog ben. Ben? Kvinnoben, ja. Vad är det som är så snyggt med kvinnoben? Nej, men allt är snyggt. Det är svårt. Allting är det några speciella ben? Långa, korta, normala? Tjocka? Är det helst det är kvinnoben ska det vara. Snyggt formade. Ja, men det är bra. Mm. Mm. Okej. Okay. Nummer fyra. Håriga mansben går bort. Nummer fyra, där hamnar nog... där hamnar ju såklart rumpan. Rumpan? Mm. Okej. Okay. Och då ska det vara sån här päronskärt, eller? Mm, nej, det ska vara... ja, men det ska vara en kvinnorumpa. Kvinnorumpa, det är okej. Okay. Ja, men jag förstår. Jag förstår. Trea hamnar nog, vad heter det, brösten. Brösten. Åh, det ska vara silikon i dem, eller? Ja, man kan säga så här. På det rent privata planet så föredrar jag äkta vara. Men jag skulle ljuga om jag sa att det inte kan finnas en liten fördel ibland med silikonbröst när man ska fotografera. Nej. Mm. Det för att, och en riktigt bra bild kräver ofta att man har liksom rätt proportioner och sådär. Mm. Så att, då kan silikon vara fördel för. Ja, det kan ju. Mm. Jag tycker det är tråkigt om silikonförstorandet går ner för lågt i åldrarna. Och sådär, men samtidigt tycker jag att det är ett ingrepp som har gjort många kvinnor gladare. Liksom. Mm. Mm. Man ska ju inte, om man väljer att fixa tuttarna så ska man ju inte göra det för någon killes skull. Utan då ska man göra det för sin egen skull. Och gör man det för sin egen skull, då tycker jag att man ska göra det. Okay. Andra plats? Brösten. Nu vet jag inte om vi utgår från ett, liksom ett visuellt aspekt eller hur den här listan är baserad bara på... Ja. Vi tar det visuella, tror jag. Kvinnokroppen. Okej, okay, för jag tänkte, ja. Kan vi få fram ett kvinnoansikte nu då? Ansikte? Mm. Det blir spännande vad det var att få här. Jag försökte tänka ut det här, och det var ju... Jag tänkte att jag skulle ha... Ja, ansiktet där, va? Ett sött ansikte är viktigt för att... om man, nu utgår jag ju från mina egna bilder, så, här, va? Så att det här är liksom ingen slags generalisering av andras fotografers jobb och sådär. Men ett sött ansikte är viktigt för att kroppen... hur liksom kroppen än är så kan man alltid trixa till den, va? Så liksom... Victoria Silvstedts ansikte är alltså snyggt. Ja, det är hon. Hon är ju i ett bimbo. Sen finns det tjejer som är mycket snyggare. Vad hård du är mot dina modeller. Nej, jag är bara ärlig. Okej, bingo. Ja, men det här tänkte jag säga hjärnan. Ja. Det är lite fegt sådär. Nej, men det är inte fegt. För att ni måste, jag är ju ändå en luttrad kvinno- eller flickfotograf, så att jag är ju så trött på kvinnokroppar så jag kräks. Är det så? Så Victoria går alltså bort? Nej, men nej, absolut inte. Men ni får ju ändå förstå att jag blir ju inte liksom attraherad på det sättet av kvinnor. Alltså, det fysiska kommer ju liksom med andra. Så nu söker jag någonting djupare. Okej, okay. Min hjärnan på första plats. Det tycker jag låter jättebra. Alltså. Kvinnohjärnan. Ja. Okej. Okay. Tack så mycket, Bingo, för att du kom hit. Ja, det var jättekul. Ja, jättekul. Se kvar. Tack. Ja, du, fan. Jajamän. Det här blev ju ett roligt program. Ja, verkligen. Hur går det? Jo då, det går bra. Jag är med. Jag och Henrik, vi pratade mycket om det här, vad man får skämta om och inte. Och vi kom väl fram till att i stort sett allt kan man skämta om. Och det tycker jag låter bra. Om man har sjuk humor i alla fall. Ja. Bingo berättade att hans fotokarriär egentligen bara var ett utlopp för hans kreativitet. Mm. Och... om man drömmer om att bli fotograf så bör man gå en utbildning och kanske sen avancera till assistent. Mm. Ja, det här med drömmar är en bra sak och något som alla har dessutom. Och idag har vi fått veta att drömmar faktiskt går att uppfylla. Ja, så kom ihåg det, alla ni som har drömmar. Satsa, för de kan slå in. Våga och vinn, fan. Vi skålar som sista. Ingenting är omöjligt. Hej då. Hej då.